Men ta och känn. Välkomna hit. Jag tänkte öppna med en eller vi kan börja så här. Hur länge har alla ni varit i bitcoinsvängen? När fick ni era första bitcoins? 2011. Alltså, ja, våren 2011 upptäckte jag väl bitcoin och köpte lite grann då. Ja, det var i januari 2011 tror jag. Viktigt. När det gäller Candom så började vi titta på det här för ungefär 2 år sedan och gjorde en rätt stor studie där vi kartlade ungefär 400 bitcoinföretag runt om i världen. Och för ett år sedan så började vi snacka ganska detaljerat med KNC som finns här i Stockholm. Och sen investerade vi någon gång här under våren. Jag har inte lika mycket cred i den här frågan som de andra. Då. Men 2013 någon gång så fick jag upp ögonen för bitcoin när jag var i Berlin. Där det är lite sådär stort på grund av hype och hipster själv. Sen drog jag igång Baytrade som har inriktning med juridiska tjänster på bitcoin i slutet av året 2013. Hej. Vi kör den öppna frågan. Skiljer sig bitcoin-företag från andra startups? Och i sådana fall, vad är liksom... I och med att man har att göra med det här digitalt guld, eller vad man ska kalla det. Finns det några skillnader i hur man tänker kring startups som har bitcoin att göra jämfört med annat? Vi kan fråga Staffan. Jag kan börja. Ur ett investerarperspektiv så tycker vi inte att det finns egentligen någon som helst skillnad mot andra startups. Det som kanske skiljer sig mot många av de andra bolagen som vi tittar på och som vi har i portföljen är ju att det här är en marknad som är väldigt mycket i sin linda. Det finns ju de som jämför med internet. Jag tycker den liknelsen är rätt relevant faktiskt eftersom både internet och bitcoin eller andra kryptovalutor grundar sig i protokoll. Och tittar man på internet liksom 93, 94, 95, 96 så var det ganska tidigt och mitt sätt att se på det så är egentligen bitcoin och liksom närliggande områden ungefär i den fasen just nu. Men entreprenörerna kanske har en lite annorlunda syn på det här. Nej, men jag har varit med i några startups tidigare och den skillnaden jag upplever nu är väl att man verkar i en bransch som inte alls är mogen och att det finns ett hinder i att folk inte förstår bitcoin. Och det gör det svårare att arbeta inom det här området. Men i övrigt tycker jag det är ganska likt andra startupbolag faktiskt. Ja, jag håller väl med. Det är väl också... Jag ser det som att det också finns flera olika nivåer. Dels kan du jobba med på protokoll och utveckla hur bitcoin fungerar, men du kan också utveckla tjänster och saker runt det. Och bitcoin kanske på ett sätt är väl lite mer, i alla fall om du jobbar mer på tjänstenivå, lite mer reglerat än kanske det vanliga startups. Du kanske behöver ha lite mer koll på legala situationen. Och på så sätt som kanske inte normalt just vanliga tech-startups utan kanske mer specifikt för fintech-startups då? Ja, dels det. Och dels så är det att driva startup inom bitcoin. Det är lite som en juridisk mardröm nästan. Gällande rätt kan ju ändra sig från dag till dag, minut till minut. Så att har man en ABC-plan i ett vanligt startup så får man ha ett gäng till, tror jag. Beroende på vad som händer rent juridiskt. Alltså det är inget sammanträffande att det sitter en jurist i en startup-panel. Kan inte du berätta mer om det? Liksom, hur jobbiga är myndigheterna i Sverige egentligen? I din erfarenhet? Nej, men i Sverige så har vi det rätt förspänt. Finansinspektionen har gått ut och sagt att det här är ett så kallat betalningsmedel. Och med det är jättevisst legalitet. Skatteverket har gett ut råd eller tips om hur man deklarerar sina bitcoins. Det är erkänt av svenska myndigheter, absolut. Och Riksbanken har gått ut och varnat för det. Och så där. Så att det kan ju låta negativt, men då har man erkänt att det finns. Situationen ser betydligt jobbigare ut i USA. Inte minst på grund av att de är 50 delstater och det är lite olika sådär. Men också för att det finns ett större, jag tror, känns som ett större tryck från kanske bank och traditionella branscher. Som inte är så på. Det är väldigt stort med lobbying i USA. Och det verkar väl. För det känns ju som att det är många entreprenörer som är lite nervösa kring just de här frågorna med regulations och liknande. Och
det som du säger, osäkerhet. Vad tror du själv, som ändå har jobbat med det här ett litet tag nu, vart tror du att det kommer att vara på väg i Sverige liksom? Med det juridiska läget? Kommer det bli bättre, kommer det bli sämre? Vad är din känsla liksom? Jag tror att det kommer komma ut på EU-nivå. Direktiv vad jag lider. Det är ett fjärde sådana antipengatvättsdirektiv på gång till nästa år, tror jag. Och det finns väl folk inom branschen, inom bitcoinbranschen, som verkar för att få till specifik reglering där. Och det är väl något sånt som behövs. Och i USA så har man lagt alla, om man tittar man enbart egentligen på New York som håller på med liksom ett bitlicense, som ett licens då, för att hålla på med sådana här verksamhet. Så alla håller lite grann andan, kan man väl säga, och inväntar New York och vad som ska hända nere i Bryssel då. Men vad tror du? Kommer det ske? Det är många som tror att det kommer ske drakoniska typer av regulations, så att bitcoin kanske ska dela sig i liksom den svarta sektorn och den vita sektorn. Ja, eller så har det redan skett. Men det finns ju andra kryptovalutor utöver bitcoin som är ännu mer nischade på anonymitet och inte går att spåra och sådär. Jag personligen inte dugg intresserad av det, och jag tror att den typen av nischmarknad är ganska liten. Det stora är protokollet och liksom den nytta det kommer göra. Den gynnar ju mer eller mindre alla typer av företag och branscher. Så att när förståelsen kommer, då kommer det också komma lagar. Det kommer vara en lång och jobbig resa dit. Det är jag helt med på. Men det ser en väldigt ljus framtid. Även om det kommer ta tid. Fair enough. Till fråga till Ludvig. Du är ju ängelinvesterare. Första anblick ser det betydligt yngre ut än vad man förväntar sig att en ängelinvesterare ska vara. Bakgrundsstoryn, Ludvig började mina bitcoin och genom detta har blivit då ängelinvesterare i bitcoinföretag. Hur funkar det i din erfarenhet med ängelbitarna? Det har väl funkat ganska bra. Jag kollade på en del olika företag och så var jag personlig kontakt då med Safello och de är ju startade med. Så egentligen så jag kom in på den svängen. Jag tror det är ganska vanligt just i bitcoinsfären att folk som var med tidigt sen återinvesterar i nya företag och bygger upp infrastrukturen. Speciellt innan det började komma in massa riskkapitalistpengar. Då fanns det inte riktigt så mycket kapital, utan då var det folk som redan var med i Bitcoin-community då, som återinvesterade i olika företag och antingen startade upp ett eget företag eller investerade då i de som redan fanns för att hjälpa till och fortsätta bygga på infrastrukturen, helt enkelt. Är det krångligt då att sätta ihop sådana investeringar med mer regelrätta, liksom, hur ska man säga, mer traditionella investeringar? Är det oproblematiskt? Det är väl lite problematiskt för om man vill betala i Bitcoin. Safello försökte då göra det. Det slutade med att det blev ganska krångligt, och det blev egentligen så att man fick omväxla allt till kronor och sen göra en banköverföring, för det gick helt enkelt inte på att göra det på ett legalt sätt med att betala i bitcoin, helt enkelt. Så det slutade med att man egentligen får växla och betala i svenska kronor. Men jag tänkte fråga i det långsiktiga perspektivet, du är väl ändå den här gruppen som har varit med längst i bitcoinsvängen. Hur känner du? Hur har branschen förändrats senaste de här tre, drygt snart fyra åren till och med, som du har varit involverad? Har det blivit som du trodde? Jag tror nästan att det har gått snabbare än vad jag trodde. Det var väldigt mycket, från början så var det väldigt mycket hobbyister, och det var folk som egentligen bara gjorde det för att de var intresserade av antingen teknikbiten eller finansbiten, eller helt enkelt politiska skäl eller ideologiska. Men det mer och mer börjar vara professionella företag som har startat upp och bygger upp infrastrukturen. Och det tror jag har hänt snabbare än vad jag trodde. Jag trodde inte att vi skulle vara där vi är nu så snabbt. Så i alla fall inte som utvecklingen såg för 3-4 år sedan. Utan det är verkligen de senaste 1,5-2 åren som den stora utvecklingen har skett. Och då syftar du på just företagandet eller tekniken eller user adoption? Både user adoption men också själva infrastrukturen som har byggts väldigt snabbt, tycker jag. Alla tjänster för att använda och köpa och sälja bitcoin som har kommit upp. De fanns ju inte alls för 3-4 år sedan.
Och även fokus på att göra det lättare att använda bitcoin. När jag började använda bitcoin, då fanns det knappt någon user interface att använda, utan då var det en kommandprompt man satt i. Och det har förbättrats ganska rejält. Och jag tror att vi kommer behöva göra det ännu mer i framtiden för att normala personer ska kunna klara av att använda och se potentialet i bitcoin helt enkelt. Verkligen. Det är, jag har en liten e-handels side business där jag fick uppleva kundsupport med kund i Bangladesh som kopiera adressen, klistra in i... Ja. Det finns nog mycket att göra, kan jag hålla med om. Men jag frågar Nanok, hur... du är futurist, står det på din title. Men en gång tiden stod det Head of Marketing. Men vad gör du om dagarna på KNC? Ja, den här titeln, den är roligare än min anställningskontrakt titel, för den är så lång. Den är så här, Director of Communications, Marketing and PR. Och det är, futurist är roligare marknadsförare, kan man säga, enklare att säga. Men det är också det jag gör egentligen på en daglig basis. Vi måste lite grann förutsäga framtiden för att kunna satsa på rätt produkter ju. Om vi ska utveckla en ny feature till en app som vi har, så måste vi välja rätt feature. Då är det att tänka efter vad kommer hända om 3 månader eller 6 månader i den här världen, inom bitcoin-världen. Eller om vi ska utveckla hårdvara, vilken algoritm eller vilket område ska vi satsa på. Då gäller det att vara rätt... vad jag gör mycket är att jag analyserar och läser på mycket om vad som pågår just nu. Och försöker man lista ut vad kommer hända här näst då. Så det hänger ihop med... Alla undrar ju då, vad kommer hända här näst? Jo, men... Och det hänger ihop med hur man då ska kunna kommunicera de här grejerna i framtiden. Men det är svårt att säga så generellt vad som kommer hända här näst. Då måste man vara lite mer specifik vilket område man tänker på. Men om det är någonting som jag tror kommer hända under nästa år i alla fall, är ju att många har hört talas om att kryptovalutor finns det många av. Och det kommer fler och fler. Det kommer egentligen nya valutor nästan varje dag. Och jag tror att man nästa år kommer börja inse att det finns ett stort värde att vi har en stor blockkedja som så många litar på, som är så stark. Så jag hoppas att under nästa år så kommer vi få se färre nya valutor och en större satsning på den valutan som faktiskt är den starka. Så det är en av de förutsägelser som man kan säga som jag tror kommer ske nästa år i alla fall. Och hur är KNC Miner då, som företag som då driver de här datacentrarna som minar bitcoin? Hur är er strategi kring de här grejerna framåt? Liksom? Hur ska ni bibehålla er ledande position? Ja, vi har ju 2 stycken utvecklingslinjer framför allt. Och det är hårdvara och mjukvara. Och hårdvaran är ju mer av en industriellt område. Det är mer av en business-to-business-verksamhet. Där vi säljer väldigt komplicerade saker till folk som förstår dem och kan använda dem. Och där har vi ett antal konkurrenter runt om i världen, stora konkurrenter. Och vi kommer ju fortsätta kämpa med att tävla mot dem. Och vad gäller hårdvara så har vi var först i världen med att tillverka 28 nanometers bitcoin-apparater. Först i världen med 20 nanometer på alla slags applikationer. Och nu utvecklar vi 16 nanometer som är nästa steg då. Och den kommer vi då att införliva i våra pooler och farmer nästa år, tidigt nästa år. Så det är den ena sidan av utvecklingen. Sen har vi våra mjukvara som är mer för vanliga konsumenter, så att säga. Apparna som finns i mobilen. Och där har vi då vanliga tjänster för att kunna skicka bitcoin till varandra på enkla sätt. Och där försöker vi lägga in allt fler funktioner för att det ska bli ännu enklare att skicka bitcoin till varandra. Hitta varandra på nätet och sådana saker. Så det är de 2 huvudlinjerna vi har. Sen finns det även andra områden. Finns det affärsspår med mjukvarugrejerna? Eller är det mer att ni tänker att vi vill göra bitcoin mer värdefullt så vi gör mjukvara för det här också? Alltså vi har ju ett... Vi vill även utbilda och göra det enklare för folk att använda bitcoin. Och då finns det en poäng i att tillverka en app som vi ser fungerar bra och enkelt. Den appen vi har nu som heter KNC Wallet finns på knc-wallet.com. Den har rätt mycket funktionalitet. Kanske mer än någon annan app har, i alla fall som jag har sett på marknaden. Så vi försöker väl egentligen göra det enkelt. Precis som många andra bolag som håller på med bitcoin. Dels utvecklar man sin egen affärsverksamhet. Men samtidigt behöver man utbilda och göra det enklare för att använda bitcoin. Intressant. Men fråga Staffan. Som VC så får man ju se mycket pitchar och förslag och sådär. Hur,
När ni kollar på specifikt bitcoinföretag och kryptovalutaföretag, vad är det för grejer som ni letar efter? Egentligen är det de vanliga parametrarna, men om man bara först går tillbaka till den här studien som vi gjorde för ungefär 1,5 år sedan, då hittade vi vi identifierade ett antal platser i värdekedjan som vi trodde skulle bli värdefulla. Och vilka var det? Ja, en var till exempel de som skulle äga konsumenterna, som är den här typen av walletföretag som vi refererade till innan. En annan position var de som skulle äga integrationen med handlarna, de så kallade merchants. En annan var att marknadsplatsen, det vill säga man köper och säljer valutan, skulle vara värdefull. Men vi såg också att i likhet med internet så trodde vi att de som byggde infrastrukturen också skulle bli värdefulla de första åren. Därför att det kommer att ta tid, tror vi, innan det här blir någonting som vi alla går omkring med våra plånböcker och betalar med. Och jämför man med internet så var det mycket Cisco, den typen av bolag som byggde väldigt mycket värde i början. Och där tror vi att, och skälet till att vi investerade just i KNC, det var ju att de är ju en betalningsprocess, och de verifierar ju transaktionerna som görs i blockchain. Och vi tror att det där är en intressant position. Men utöver det, då handlar det om att hitta intressanta team i som stora marknader. Och vi är väl lite, jag ska inte säga svala, men vi är lite svårflörtade på liksom konsumentapplikationer i västvärlden. Mm. För att om man ska helt ärlig, jag tycker inte att Bitcoin löser ett jätteproblem i Västeuropa idag. Däremot tittar man på... hoppas ni hörde vad jag sa. Jag tror att tittar man på den mindre utvecklade delen av världen, där folk kanske betalar 15-20-30% i transaktionskostnader för att skicka pengar genom Western Union eller liknande, där finns det en enorm möjlighet. Det är i och för sig ett problem också att det kostar mig 5-6-7% när jag använder mitt Visa-kort i London, men det är liksom inte 30%. Så men lite mer åt så att säga utvecklingsorienterade hållet skulle vi leta i alla fall. Intressant. Finns det, jag vet att Skippis aldrig kan berätta om saker som man tittar på, men finns det något i det vaga abstrakta som du kan berätta när du tittar på? Du menar om det finns investeringar vi tittar på? Vilka typer av... Om jag skulle starta ett bolag inom Bitcoin eller andra kryptovalutor idag, då skulle jag skulle titta på det vi kallar remittance, det vill säga betalningar och överföringar i den mindre utvecklade delen av världen. Gästarbetaren i Los Angeles som skickar pengar hem till Manila. Det är liksom en jätteapplikation. Vi skulle också titta på möjligheten för företag att reducera sina transaktionskostnader. Personligen är väl inte jag övertygad om att... Jag tror så här. Bitcoin kan man se på som en valuta. Men man kan lika gärna se på det som ett transaktionsprotokoll. Och det är inte säkert att vi kommer att se Bitcoin som en valuta om 5-10 år. Kanske. Eller vice versa. Ett scenario är att det är ett protokoll för att föra över pengar. Och att vi kanske är ganska nöjda med det. Ja, det är ett väldigt överlägset protokoll att skicka pengar i mångt och mycket. Och det jag menar förut med företag. Det är så bra för så många företag, det här protokollet. När snabbheten och avgifterna är så pass låga, säkerheten. Så det är därför det är den största anledningen att jag tror på det så starkt. B2B-affären är väldigt intressant framgent, ska jag säga. Verkligen. Och jag ställer samma fråga som du var inne på nu. Vad ni andra, om ni skulle liksom... jag tänker mig att det sitter några aspirerande entreprenörer i publiken och även på nätet som kollar... Och frågan är liksom, om er andra fick höra Staffans variant... Om era andra dagliga sysslor skulle liksom bara försvinna och ni skulle starta ett företag inom Bitcoin-världen, vad skulle ni göra för grejer då? Ja, jag skulle titta på själva blockchain, försöka lära mig blockchain, förstå hur den fungerar, alltså tekniken bakom Bitcoin, blockkedjan. Och att förstå sig på mer på vad man kan registrera i den blockkedjan. För det finns faktiskt ett många bra bloggar på nätet där man samlar ihop olika idéer, olika industrier. Det finns en blogg som jag såg som samlar upp 80 olika industrier eller affärsområden som kommer att bli
disrupted av blockkedjan. För man kan stoppa in vilken ägande eller vilken information som helst om ägande eller om intellektuella rättigheter eller om patentliknande rättigheter i den här blockkedjan. Och sen, eftersom alla litar på den, så kan man säkerställa att ja, vi är överens om att det här har hänt vid den här tidpunkten. Den här informationen är... Ingen kan motsäga att information har skett eller att någonting har hänt i historien. Och då kan man skapa alla möjliga nya tjänster kring det. Så att, alltså inom juridik, inom banker, inom alla slags överföringar av information och värden. Där finns det väldigt mycket olika grejer att bygga helt enkelt. Kan jag dra ett intressant exempel? Det var någon jurist i USA som... I USA har man problem med det här med testamenten. Och i Sverige då har man ju två vittnen och det ska vara under vissa förhållanden för det ska vara giltigt. I USA blir ofta en sån situation där det är så här, ja, titta vad jag hittar. Ja, men du, jag hittar ju det här och så vet man inte vilket testament som gäller. Så då är det någon fiffig jurist där som har kört något proof of existence-koncept på just testamenten i någon delstat och skickat då mer eller mindre så här, den här personen har signerat det här testamentet den här dagen och skickat det genom blockkedjan som ett liksom bevisfaktor. Så det är mycket intressanta grejer på gång. Och kryptografiska kontrakt allmänt som själva kan exekvera vem som får vad i vilka situationer. Liksom. Det är något som jag har funderat på att juridik och programmering är egentligen ganska, ganska snarlika saker. Det handlar mycket om att döpa variabler och if this then that. Ja, jag håller helt med om. Det är två systematik och ofta kan man integrera med varandra och då blir det ofta väldigt intressant och effektivare än dagens lösningar. Ludde, vad skulle du göra om du fick börja om? Jag håller med att det finns ganska mycket på protokollnivån som skulle kunna göras och mycket nya tjänster som kanske inte finns ännu. Jag tror också att just inom B2B så finns det inte riktigt många, har vi inte kommit riktigt lika långt i infrastrukturen. Så där skulle jag säga att just nu finns det rum där för att kanske utveckla tjänster för kanske interna överföringar mellan banker eller företag som ofta skickar då pengar mellan varandra, speciellt internationella företag. Och där skulle man kanske kunna bygga en tjänst som baseras på Bitcoin då. All right. Med det så har jag fått signal om att vår tid är slut. Ja, jag förstår. Får man höra? Där har jag ljud. Tack. En fråga från Joel Blom är hur kommer kvantdatorer att påverka Bitcoin? Ludvig tar den. Ja, det är ingen som vet det faktiskt tyvärr. Det finns bara massa spekulationer kring det där. Vi kan ju säga att det kommer en kvantdator och ska börja tävla i Bitcoin-nätverket. Men då kommer det ju en till kvantdator dagen efter och så kommer det en till. Och så kanske de tävlar mot varandra. Och det gör ingen skillnad i Bitcoin-nätverket eftersom det anpassar ju algoritmen, svårighetsgraden. Så det ska ta 10 minuter ungefär att bekräfta transaktionerna i blocket. Så då kan vi ha en massa kvantdatorer som tävlar i så fall. Sen finns det också så att man kan uppgradera protokollet. Det är ett demokratiskt protokoll som man röstar fram hur det uppgraderas. Men om det kommer en massa nya, exempel en ny kryptografisk lösning som är bättre än den man använder idag, så kan man bara lägga på den protokollet. Så egentligen så är det inget större problem. Nej. Och sen här från Fredrik Hjort, vad är påverkan på både nationell och makronivå av Bitcoin, till exempel med FX trading? Any takers? Jag kan säga att Fredrik jobbar på Nordbanken. Så att. Ja, jag tror väl än så länge har det väl inte påverkat på något större sätt. Men det finns ju diskussioner att Bitcoin är på något sätt en neutral valuta. Om man kollar på FX-marknaden så är det ofta att det är olika valutor som tävlar mot varandra kan man säga på en internationell nivå, dollarn och euron och så. Då skulle man ju kunna tänka sig att Bitcoin skulle kunna vara ett neutralt par man kan trada mot. Och jag vet även att det är ganska många som håller på och försöker integrera Bitcoin trading just till den nuvarande FX-marknaden via FIX-protokollet som många FX-traders använder. Så jag tror definitivt att det kanske inom nästa år så kommer vi se mer hedge funds och FX-traders som börjar använda Bitcoin som ett sätt att antingen växla till andra valutor eller helt enkelt spekulera i Bitcoin. Mm. Jag kan bara lägga till där. Tittar man på talen så kommer det antagligen ta ganska lång tid innan Bitcoin trading får någon större effekt på just valutamarknader.
Däremot så kan det få ganska stora aspekter på bankerna. Därför tittar man på internet och dess påverkan på ett antal marknader, ett antal vertikaler, så är det egentligen hälsosektorn och finanssektorn som är minst påverkade, och kanske finanssektorn mest eller minst av alla. Men vi har fortfarande 4 eller 5 stora banker idag som var och en har en 10, 20, 30 000 anställda. Och det har de ju på grund av liksom växlingsavgifter, transaktionsavgifter och den så kallade floaten. Mm. Det kommer de inte kunna ha i framtiden. En sista fråga då, och det är vilka andra intressanta sekundära affärsidéer finns det baserat på blockchain? Till exempel handel av andra typer av värdepapper, frågar Landgren. Patric? Ja, det har ju precis dragit igång, eller på att säga, i USA. Overstock, ett bolag där som heter Patrick Byrne. Det är en e-commerce-bolag, men det har inte med saken att göra, utan de har gått ihop med ett variant av Bitcoin som heter Counterparty och skapat en ny variant av plattform för att handla aktier. Så det kommer mycket. Ja, kryptoaktier. Typ så. Egentligen det krävs alltså inga mäklare. Det krävs ingen trusted third party. Det är det. Så det är egentligen sättet att handla på också. Och det funkar ju många gånger på ett sätt som påminner om hur det gjorde en gång i tiden när man hade ett aktiebrev. Som man kunde sälja till någon utan att omvärlden kanske behövde informeras eller att det fanns någon värdepapperscentral och liknande. Fler frågor? Nej, ska vi ta och tacka våran eminenta panel med en stor applåd? Tack så mycket.